Sverige då när vi tar emot deltagarna som ska utomlands, som kommer till med sin socialassistenten till oss, där vi har vårt kontor då, i Katarina Bangatan i Stockholm, i Stanstull, om det är någon som vill komma och hälsa på så är ni inte välkomna. Och det är lite saker man ska göra i den här första fasen då, som kan vara lite jobbigt om man är lite på banan då, om man knarkar eller vad man nu gör. Men efter den här vittnöven så blir man skickad till ett av våra behandlingshem utomlands. Och vi jobbar med de här länderna som är Belgien, Kanada, Spanien, Italien, Portugal och Uruguay. Och förut så var det så att man åkte ut på behandling i ett år. För att det är viktigt med tid, liksom, hålla sig drogfri och borta från sin hemmiljö.